Det är en direkt sänd nattrockgala från Gröna Lund med svenska och utländska gäster. Och dessutom bjudes det på stor rockfinal i Rock SM. Okej, en jätteapplåd för Europe!
people.
Europe. Pris. Ja. Enligt den stränga juryn så är alltså det här det bästa bandet utav 2000. 2000 band och Europe är nummer ett. Det är faktiskt otroligt.